24 mars 2018 P19 landslaget jagar just nu en EM-plats nere i Rumänien. Som enda underåriga spelare är Dejan Kulusevski yngst i den svenska truppen. Jag vill alltid spela i landslaget och är väldigt glad över att få vara här. Jag har oftast varit yngst och hela tiden spelat med äldre. Jag är väldigt tacksam över hur lagkamraterna tar hand om mig och välkomnar mig, säger Dejan Kulusevski. Redan som 15-åring bestämde sig Dejan Kulusevski sig för att testa lyckan utomlands. Stockholm och BP byttes mot Bergamo och Atalanta i Italien. Jag trivs jättebra, det är ett väldigt skönt gäng med kompisar från alla olika länder. Familjen kommer ner ganska ofta och hälsar på också. I början, de 5-6 första månaderna, var det jättesvårt med väldigt mycket hemlängtan. Sen fick jag nya kompisar och lärde mig språket. Efter det har det bara gått jättesnabbt, säger Dejan Kulusevski och berättar varför det blev just Atalanta. BP spelar väldigt likt Atalanta, båda klubbarna vill kontrollera matchen och spela fotboll från backlinjen, precis som jag vill spela. Jag valde inte Atalanta av en slump. Det är väldigt likt BP, men det går snabbare i Atalanta, säger Dejan Kulusevski. Kulusevski är född 2000 och har endast spelat i P00-landslaget fram till nu. Inför det avgörande Elite Round valde förbundskapten Thomas Turesson att ta med 17-åringen i truppen. Det är en väldigt intressant spelare från en yngre årskull. Vi hade skador på en del forwards och då valde jag att hälsa på och kika på Dejan i Atalanta. Känslan var att han passade väldigt bra in i vårt lag. Han är en avig och skicklig spelare med en väldigt fin vänsterfot. Han är en bra passningsspelare och duktig dribbler, väldigt irrationell. I första matchen mot Ukraina visade han prov på att han är en fin spelare, men han har mer i sig, säger förbundskapten Thomas Turesson. Kulusevski är användbar på flera olika positioner, men berättar att han föredrar en fri roll bakom anfallarna, som enda 2000-tallist där han yngst i den svenska truppen. Någonting han är van vid. Det var en överraskning eftersom jag aldrig hade varit med tidigare. Jag vill alltid spela i landslaget och är väldigt glad över att få vara här. Jag har oftast varit yngst och hela tiden spelat med äldre. Jag är väldigt tacksam över hur lagkamraterna tar hand om mig och välkomnar mig, säger Kulusevski. P19-landslaget inledde Elite Round med en mållös historia mot Ukraina i ett kraftigt snöväder. Från start som anfallare fanns Atalanta-spelaren, jag har aldrig spelat en sådan match innan. Det var väldigt svårt med otroligt mycket snö och halt ute på planen, säger Kulusevski. I dag lördag väntar hemmanationen Rumänien innan kvalet avslutas med match mot Serbien på tisdag. Jag kan inte vänta längre utan vill bara spela nu, jag är jättetaggad. Det är en väldigt viktig match mot Rumänien där vi måste ge oss själva bra förutsättningar inför sista matchen mot Serbien. Det sägs att Rumänien är bra, vi har sett klipp och det är bra spelare. Men jag tror på det här laget och på två vinster så vi når EM. Ett EM-avancemang hade gjort en redan bra säsong än bättre. Hemma i Italien leder nämligen Atalanta för tillfället landets U19-serie med endast 8 matcher kvar till slutspelet. Efter en tung finalförlust mot Inter i U17-slutspelet i fjol hoppas han nu på revansch i år. Det har varit exakt som vi har tänkt oss. Vi leder och har en stor vinnarmentalitet. Vi spelar en riktigt bra fotboll och allt rullar bara på som det ska. Målet är absolut att vinna slutspelet och bli bäst i Italien. Det var länge sedan Atalanta vann U19-slutspelet så vi vill verkligen visa att vi är den bästa årskullen på länge. Kulusevski har även fått vara uppe och känna på A-laget. Ynglingen tränar regelbundet med Serie A-laget och har antecknats för 3 träningsmatcher och 1 mål. Tidigare i år anmäldes han även till Atalantas Europa League-trupp. Jag är otroligt glad när jag tänker på hur snabbt allting har gått. På A-lagsträningarna tittar jag på spelarna och försöker lära mig så mycket som möjligt. Sen blev jag chockad när jag kom med i truppen till Europa League. Det är kul att tränaren visar att han har ögonen på mig och ser min utveckling. Det är ett kvitto på att jag gör någonting rätt. Jag har väldigt kul på planen och tycker det är kul att träna. Det är därför det går bra, för att jag har väldigt kul. Hur nära skulle du säga att du är en debut i Serie A? Det är svårt att säga, men hur nära som helst. Det är bara en tidsfråga, det kan hända när som helst. Jag är redo, det som krävs från min sida är att jag blir mer aggressiv i mitt försvarsspel. Har du något mål den närmsta tiden? Mitt mål är att göra min debut i Serie A innan den här säsongen är slut. Men just nu är det bara fokus på EM-kvalet. Vi tog oss inte till U17-EM förra året med 0-0-orna så nu vill jag verkligen till U19-EM. Jag är jäkligt taggad på de resterande matcherna och försöka ta Sverige till EM. Senaste nytt P19-90 delar upplagt av Johan.